Fallen ska spela spel på datan. Telefon. Vad spelar ni? Apor. Jag tippar på henne. Kan jag döda en apa? RIP. RIP. Jag ska göra ljudet på min dator. Det här är riktiga apan. Nej! Alltså jag... Nej, hon kommer. Kommer hon? Alltså alla klackskor. Alla har klackskor, alla har. De tror det är party här. Jalla kör. En fri. Shippy, vad sa du till apan nyss? Hon bara fitta. Hon sa fitta till apan. Ja. Jag kommer höger. Ja, bra. Jag dödade hela apan. Stackars apan. Jag vet det. Men du varje gång jag skriker så förlorar jag. Alltså, Ache, vi dansar. Jag ska se en film av dig när du dansar. Nej. Vad är det? Nej. Ni kan köra ett avspel. Oj, så fint. Hade jag väl också kunnat hacka mig in på någons konto. Fett kul ju. Vet du, nej, de har koderna. Jag ska också ha koden. Jag ska skaffa koden och ska hacka mig in i allas konto. Jag tror att det ska stå koden när du skriver hacker på Google. En hackare eller hacker är en... Jävla psykfall. Oh my god, jag får inte gett att ni ser det. Intresse av att få en fullständig förståelse av tekniska system. Kolla på henne. Hur blir man en hackare? Varför det för dokument? Nej! Dan, lugna ner dig. Hacker-attityder. Kolla, fokusera på ögonen nu. Fy fan vad ful. Du spelar som inte ansikte. Jag hackade tillbaka till Google. Jag lovar, du hackade inte. Oh my god, jag hackade tillbaka. Du klickade på tillbaka-knappen, du hackade inte det. Nej. Oh my god, vad psykade. Jag pallar inte det. Hej då.